välkommen till ännu en video! Nu är det äntligen dags! Vi har part nummer två på det här slimeprojektet tänkte jag säga, men nu är vi tillbaks igen. Vi har poolen här. Vi har Johanna, hashtag David med idag också. Älsklingen. Och idag är det äntligen dags, vi ska göra den här Orbis-challengen. Så vi har 1.363.431. Var det någon som gissade rätt? Så att, nu ska vi i alla fall blåsa upp den här. Vi ska på i med vatten. I med orbisarna, för de här orbisarna måste ju stå i någon timme typ. Eller någonting, ja, någonting sånt där. Ja. Så medan de står och liksom växer till sig. Då tänkte jag att vi kanske åker och badar eller någonting så länge. Ja, hittar på någonting. Låter bra, det är varmt idag. Japp, så vem är inte taggad på att se hur det ser ut sen när vi badar? Lämna en kommentar om du också är taggad, så nu kör vi! Hashtag David, är det du som är första blåsaren? Yes. Jag måste bara se till att du har gjort rätt. Jag och Johanna är inne här nu och vi ska hämta orbisarna. Alltså de är sjukt små. De är otroligt små, man kan inte ens förstå att de här, ni ser de här. De här ska också växa, jag tror att de blir... Hur många gånger sin egen storlek? Ja, det var det jag skulle vara intelligent att berätta nu, men jag tror inte att jag vet det. Men det är minst, det måste ju bli 20 gånger större. Ja, minst alltså. Eller hur? Lite mer. Och vi har alltså hur mycket sån här som helst. Vi kan googla upp det och så skriver vi det här uppe i hörnet så ni ser det. Så nu ska vi bara ut med de här. Ja, det är fullt den här. Vi vill inte ta ut ifall om det är i hål i någon. Ja, ska vi gå ut och sen skriver man då? Det är klart. Ja. Nu kör vi. På era platser. Färdiga. Häll. Oh my god, det ser inte ut som det där är någonting. Ja, ja, nu ska alla påsarna i, så det är bara att börja jobba, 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 jobba. Ser ni det här? Alltså de är så små. Det går ju inte att förstå att han ska räcka faktiskt, eller hur? Nu börjar jag bli osäker, kommer det räcka eller har vi köpt för lite? Jag har faktiskt ingen aning. Vi såg ju Tessan göra det här hemma i sin lägenhet när hon badade i typ 100 000 Orbis. Vi tänkte så här, då badar vi 1,5 miljon Orbis i en pool. Vi måste göra det större liksom. Och värre. Nu åker, det här är sista påsen. Ja. Alltså det är hur många som helst. Ja, det här är helt sick alltså. Jag tror att de redan har blivit typ dubbelt så stora. Eller? Ja, de har definitivt börjat växa till sig. Ja, ja, alltså jag är fortfarande lite orolig att det inte här ska räcka. Men vi har faktiskt typ 100 eller 200 000 till hemma. Ja, det så har vi. Så Malin åker igen på mission. Jag och hashtag David stannar kvar för att hålla koll på det här så att det inte är något galet händer. Och så tar vi med Johanna också. Ja, exakt. Ja, så ses vi om några minuter. Hej! Vad är det som har hänt? Det är total fail. Nej! Jo. Va? Jag tänkte att det skulle vara... Upp till mustaschkanten här, det ser ut som en mustasch, det är därför vi kallar det. Ja. Men liksom fullt, precis som de gjorde slimet. Men vi har räknat fel, det här räcker ingenstans. Åh nej! Så vi måste beställa mer. Ja. Expressfart med någon app. Ja, det löser vi. Så det kommer ta några dagar, för er kommer ta ett... Så är vi tillbaks igen. Så att, 1, 2, 3. Sådär, nu är vi tillbaks, men vad händer med vädret? Ser ni? Ja. Nu kanske det ser ganska ljust ut, men det är helt grått här bakom. Och massvis med regn. Kanske det är tråkigt att bada i det. Ja, ja. Men nu har vi i alla fall, kolla in det här. Vi har så mycket Orbis. Kolla in det här. Här, det blev alltså fel i beställningen såg vi. Så det här var det vi inte fick. Det var därför det blev så lite. Så då tänkte vi, var vi tvungna att beställa mer. Så nu har vi beställt, nu har vi för mycket. Nu har vi garanterat för mycket. Så vi räknar ut att vi kanske har spenderat ungefär... 3600 kronor på Orbis. Så vi skulle uppskatta jättemycket om vi kunde få 3600 likes på den här videon. Ja, nu kollar vi hur det ser ut här nere tycker jag. Och sen fyller vi på. Så kommer vi tillbaka imorgon igen, för då ska det vara bättre väder. Och då kör vi badet. Och jag tror att det är typ 1,5 miljon till som ligger här. Ja. Så att så jag vet inte hur det här kommer sluta nu. Nu ska vi se hur det ser ut här under. Det är några Orbis där i. Ja, det är väldigt mycket Orbis här i. Ja. Men det blir lite större nu än sist. Ja, men det ser ut som det. Gud, har det blivit lite mindre luft? Ja, det har det också här. Blivit. Alltså, de har alltså precis upptäckt att det är hål i våran pool. Det är inte bra. Nej, så nu vad blir... Vad är det för otur? Vädret, vad gör ni?
Så nu så gör vi en liten quick fix här med lite silvertejp. Ja, silvertejp, det löser det mesta, det har jag lärt mig. Det är perfekt. Så, nu. Lagad, perfekt. Jag har alltid lite silvertejp i närheten. Ja, så nu är det här en miljon till ungefär. Jag tror det. Alltså det här är helt sinnessjukt. Jag har ingen aning. Nu är det ungefär 1,5 miljon i här. Vi kan nog inte riktigt hålla räkningen längre. Jag har ingen aning, vi häller. Nu häller vi. Oh my god. Alltså nu måste det bli fullt. Det måste bli fullt. Så nu är det... Nu är det lätt 1,5 miljon där i. Om vi tänker på alla det vi hade i från början och det vi hade i nu. Ja. I varje sån här är det vad då? 50 000. 50 000. Förstår ni? Alltså det är 50 000 sån här i den här. Och vi har ju uppenbarligen beställt lite för mycket nu. 25 förpackningar. Ja. Ska vi göra en giveaway på typ 5 stycken då? Ja, men det kan vi göra. Ja. Så 5 stycken drar vi lyckliga vinnare. Så lämna en kommentar nedanför varför just du vill vinna 50 000 Orbis. Så kanske du just chansen att vinna. Ja, perfekt. Du vill bara tumma upp videon, prenumerera på kanalen och lämna din kommentar så har du chansen att vara med. Så drar vi 5 lyckliga vinnare en vecka efter upplagningsdatum. Exakt. Ding, ding, ding. Så hur många ska vi ha i till nu då? Jag vet inte. Ska vi ha i... 6, 7 kanske? Ska vi ha i 10 stycken till? Kör. Så vi är säkra på att det blir grymt imorgon. Vi kör 10. Ja, då kör vi 10 till. Okej. Okay. Förstår ni de här alltså? De ska växa till och bli... Ja, det är helt sjukt. Visst blir man förvånad över hur stora de blir? Så otroligt. Yes. 50 000. Ja, men då har vi 500 000 till. Yes. Ja. Kör vi. Så det här är alltså 150 000 till. Ja, då kör vi. Oj, det satt nästan fast här i. Ja. Ja, men alltså nu måste det här bli fullt. Ja, det måste bli fullt. Det här måste bli fullt. Annars är det något fel. Och en till. Så 200 000 till. Alltså förstår ni hur sjukt det här är? Jag är så taggad på riktigt. Nu är det som sagt på bara vädret här. Ja. Hallå där uppe. Jag ser lite sol. Vi kan inte nu oss här. mera. Ja, nu när vi inte har så mycket. Så vi kör. Det här är 200 000 till. Ja. Åh, men herregud. Okej. Okay. Det här kommer spåra ur nu. Ja. Vi försöker liksom räkna ut. Vi har lite dålig koll här nu för att det är 2 olika dagar som vi har gjort det här på. Men vi inser att den första dagen kanske inte riktigt var så många som vi trodde. Nej, det kanske bara var 200-300 000. Ja, precis. Så att nu har vi haft i varje sån här är 50 000. Så 100, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, det här är typ 1 miljon nästan. Herregud vad vi har beställt för mycket. Vi börjar bli osäkra om det här kommer räcka nu. Alltså det vi har haft i. Men man vet ju inte, man har ingen aning. Vi vill inte att det blir samma visa en gång till. Så att vi har haft i för lite imorgon när vi verkligen har tillräckligt egentligen. Ja. Ska vi lägga i 6 till då? Okej, vi kör 6 till. Åh herregud. Så nu åker ytterligare 100 000 i. Åh herregud. Sånt sinnessjukt projekt. Förstår ni vad vi gör för att ni ska få videos, vet du? Det regnar och ja. Vad gör man inte, eller hur? Det gör man inte YouTube. Exakt. Fyrstegsraket här. Ja. 200 000 kakor till då. Ja, alltså jag har ingen aning. Vi måste räkna när vi redigerar det här för att veta hur många vi har haft i nu. Oj, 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 oj. Nu måste vi vara nog. Det här är en av våra dyraste videos, vill jag lova. Det vill jag lova. Det går ju att återanvända dem här, så vi kommer låta det här torka ut sen. Så blir kulorna små igen, så kan man använda det till någon annan projekt sen. Så har ni en grym idé vad ni tycker att vi ska göra. Haha, snälla sluta. Droppa en kommentar om det också, så vi vet vad vi kan göra för något annat. Vi har typ så här kanske världens största stressboll med Orbisar i. Ja. I don't know. Okej, vi har gjort en liten snabb kalkylering här nu. Alltså de vi hade i första häromdagen. Ja. Och den beställningen som vi inte fick, som vi trodde vi hade fått. Och det har vi också haft i. Plus de här extra 16 förpackningarna med 50 000. Ja. Då är det faktiskt nästan exakt 2 miljoner Orbis i poolen. Så att nu måste det räcka. Det måste räcka. Ja. Annars är det något fel. Ska vi lämna dem här nu så kommer vi tillbaka som ett fingerknäpp som det är imorgon. Vi. Absolut. Okej, okay. Ja. Då ses vi imorgon. Ja. Sådär. Nu är vi tillbaka igen. Dag 3 på det här projektet. Tyvärr. Johanna kunde komma idag, men hashtag David didn't make it. No. Han har försvunnit i havet här nere. Nej, det vet vi inte. Okej, ska vi dra av den här pressanledningen? Ska vi se hur det har blivit under natten? För nu är jag bra taggad alltså. Ja, jag med. Jag är sjukt taggad. Okej, kom igen. Okej, mina damer. Varsågod och take över. Eller take av, menar jag. Oh my god. Oh my god! Wow! Nu, det var ju så här vi ville ha det. Alltså vanligen. Alltså får man känna eller? Ja.
Alltså ser ni det här? Oh my god. Det här är lätt Sveriges största Orbis-projekt nu. Precis som vi ville ha det. Det är helt underbart ju. Wow. Ja, om ni undrar vad det här är för någonting så var vi tvungna att sätta upp den här. För att det var så konstigt ljus. Så att det blir liksom... Nej, exakt. Nej. Ni som håller på med kameran, ni vet hur jobbigt det är att filma mot ljus. För då blir det så här. Exakt. Malin, ja. Jag hoppade i slime-slushet förra gången först. Så du och Johanna får köra första i den här. Är du taggad? Jag är supertaggad. Mina damer, varsågoda. Kliv i. Det är så nice. Alltså ser ni det här? Wow. Det är så nice. Alltså jag älskar det här. Det här är helt fantastiskt. För alla er som klagar på att vi använder ordet oh my god, här kommer den. Oh my god. Ser ni det här? Visst var det schysst, Johanna? Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag kan inte beskriva det. Är det ändå lite bättre än slushet? Det här är en helt annan grej. Ja, alltså, det är en helt annan grej. Alltså... Ska ni ta och lägga er bak en gång här nu också då? Lägg er bredvid varandra så får ni försvinna. Ja, oh, jag älskar den här idén. Det var en klara, bra idé. Färdiga, fall! Hur ser du det här då? Det är bara två huvuden som sticker i rumpan nu. Ska du prova att försvinna en gång här nu då? Okej. Okay. Klara, färdiga, kör! Hallå? Ja, hallå. Hallå? Malin. Malin! Vart tog du mig? Nu får du komma upp igen. Hallå? det är orbisar överallt. Det är örat också. Men alltså, wow. Nu är jag så taggad. Nu vill jag också testa det här. Det var ändå ganska varmt. Ja, det är så skönt. Ja. Det är så skönt. Jag tror inte man kan bada i för många timmar. Då blir det nog kallt. Men alltså, wow. Alltså jag kan inte låta bli att dra med handen. Ser ni det här? Om det var riktigt varmt då skulle man kunna somna i det här, eller hur? Ja, garanterat, garanterat. Alltså man ligger liksom, man så här omfamnad. Ja, men det är som att man kramar på en hela tiden. Mm. Det är ju en ormigörat jag med. Så medan ni har varit avstängda här några sekunder så tjejerna kommer på någon sorts rehabträning i kulorna. Ja. Nu har jag en liten surprise för er tjejer. Ja. Här har vi varmvatten. Åh, vad fint. Det här då? Jag hoppas inte att det blir för varmt. Ja, det blir fint. Åh, gud vad skönt. Oh my god, vad fantastiskt. Åh, gud vad skönt. Då är jag galna. Älskling, jag tror att det är din tur nu. Ja, nu är det din tur. Är det så? Så få. Japp, jag kommer. Japp, då är det avbyte. Yes, jajamän. Tompa vill bada själv. Santes behöver tränga sig mina 95 kilon. Och gud vad kall du var. Ja, nu kanske det är kallt där i. Nu är det ingen värme kvar. Okej, nu är det inte. Du vet vad jag kom på? Nej. Det är nästan en hel video. När vi ska göra rent det här. Ja, jag vet. Okej, om ni vill se det här. Droppa en kommentar nedanför att ni vill se vad vi gör. För vi kommer nog stå med en spade här och skotta. Ner i säckar. Vill ni se det så droppa en kommentar nedanför hashtag städning. Ja. Det var påhittigt. Ja. Nu är det din tur. Äntligen. Nu faller jag. Fall. Mm. Ja, där. Man blir typ väldigt tokig där. Ja. Ja. Det är så skönt. Gud vad glad jag är att vi beställde mer Orbis. Ja, det ser så härligt ut. Nu kommer Johanna här med lite varmvatten till Thomas. Ja, få en liten skvätt på sig. Åh. Åh! Johanna! Thomas? Måste man säga Thomas? Ja. Ja. Alltså på riktigt, kan inget företag sponsra oss med typ 25 miljoner såna här, då lovar jag, om ett företag gör det, då jag kan ta liksom alla samarbetspengar om vi får ett så här dyrt samarbete. Fråga om vi kan få låna så här jättestor simhalsbassäng helt enkelt. Och så fylla den. Och då ska jag bjuda in så många av er som möjligt. Tycker ni det är en bra idé eller? För jag tycker det vore superroligt. Hej då. Ja. Hallå.
Ja, hallå. Välkommen upp. Alltså det är så skönt. Alltså på riktigt, man blir, är man inte redan ett väldigt vuxet barn som jag är, då blir man, man tappar säkert, ja jag är nog bara 5 just nu. Alltså det är så sjukt här. Åh, vad jag önskar att alla andra kunde få göra det här också i hela världen. Ja. Det är ganska onödigt kanske egentligen för, liksom för livsverksamheten, men... Men för själen. Då är det fantastiskt. Underbart. Ja. Ja, men jag skulle jag ligga här nu i 10 minuter, då sover jag. Mm. Hämtar vi dig om 10 då? Ja. Kan du ligga och sova en stund? Japp. Boom! Nu blev man lite kall efter en stund. Alla er som tjatar på värmen. Nu är den äntligen borta. Om ni nu vill ha kall. Men nu hade vi gärna velat ha den här värmen på riktigt alltså. Ja, det hade varit så bra. Sommarvärmen, kom tillbaka. Okej, tusen tack för alla er som tittar på videon. Ja. Har du inte redan prenumererat på kanalen får du jättegärna göra det. Vi har fullt med galna videos som kommer. Så det vill ni inte missa. Nej, det får ni inte missa. Och glöm inte giveawayen. 5 stycken förpackningar med ordvis. Ja, men exakt. Yes. Det är bara att droppa en kommentar nedanför och prenumerera. Tumma upp videon så har du chans att vara med och vinna. Yes. Då finns det bara en sak kvar. Notifikationstinnarna! Vill du vinna en notifikation, då trycker vi på tummen upp. Ring klockan på och vi prenumererar på kanalen. Och glöm inte bort, inbesök Malins kanal också. Hennes pusselkanal, Malin Johansson vill lämna. Link i beskrivning. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!